Hej hej och välkomna till Dual Digen med extra med Figgen och min topplista för 2014. Alltså det spel som jag har haft mest roligt med, och vi har kommit till plats nummer ett, och det är Far Cry 4. Det är nog det spelet jag faktiskt haft riktigt roligast med, även om det inte har varit ute så jättelänge. Så är det faktiskt att det är ett sånt här spel jag bara kan sätta mig vid någon timma och bara gå ut i skogen i princip. Att det har varit lite buggar och sådär, men jag menar, sånt kan jag tycker att spel är riktigt roligt, så spelar det inte så stor roll så länge inte buggarna förstör hela upplevelsen. Jag har en bugg bland annat, så att när viss ljus så får jag en fyrkant runt mig till exempel. Jag vet inte riktigt vad det beror på. Hoppsi popsi. Tänkte att vi ska köra ett uppdrag i kampanjen. Helt enkelt. Och det verkar ju som att den tomte ner här. Så, tackar. Ursäkta mig. Hallå? Är någon hemma? Hallå? Katsin. Det enda som stör mig riktigt kring det här spelet är att jag inte kan hoppa över cutscenes. Det är det mest störande med hela spelet. Men i övrigt så har jag haft... Okej, jag blir lite okoncentrerad när jag lyssnar på vad de faktiskt säger också. Men det är riktigt störande att inte kunna hoppa över cutscenes. Det var det. Men i övrigt så har jag haft otroligt roligt med spelet, och jag har ju kört Coop med Whippet då på kanalen Figwhip. Och även om det kanske inte kör story och sådär, så har vi otroligt roligt när man bara springer runt, gör de här små uppdragen, jagar djur eller vad det nu kan vara. Och hittills, jag har kört en 30% av spelet och har väl, känner väl att, ja men storyn är väl okej. Inte... jättebra. Jag tänkte att vi ska... Jag har redan bestämt mig för att det är ett sånt där uppdrag där man får välja sida. Antingen han. Eller... ursäkta mig. Tack. Tackar. Eller henne då. Och vi följer henne. Det är bestämt. Hej, hej! Problemet jag kan ha rent storymässigt med Far Cry 4 är att alla karaktärer som är, vad ska man säga, en huvudperson är så jädra överdrivna. Och det finns ingen som är liksom så här hyfsat normal, utan alla är så här extrem konstiga på ett eller annat sätt liksom. Ska vi åka lite bilar. Och det kan störa mig att alla ska vara på något sätt, ja men extrema helt enkelt. Du har en vapenhandlare som är totalgalen. Jag såg en helikopter och sen såg jag en poster här uppe. Sen verkar det vara någon typ av collectible här också. Ursäkta? Där, hej, hej. Jag får... Hur ska jag ta den där då? Jag kan ju liksom inte komma upp där. Hopp! Ursäkta, bilen! Vi tar den där skrutt i bangbangen. Får väl också passa på att önska er kära tittare ett gott nytt år. För det är ju typ nyårsafton idag. Jag är ju en så professionell bilförare. Sveriges värsta bilförare. Varsågod. Så. Tack. Alltså, bromsa! Bromsa! Fan. Jag ska ha den där masken alltså. Det har ju stämt mig. Hej.
Det här kommer inte gå. Alltså jag tycker, om du sträcker på handen. Kan vi göra något sånt här då? Nej, jag blir förbannad. Nej, det blir inget. Vi tar den där posten istället och så... Jag ska ge ett försök till på den där, men... Tack. Är det där någonting jag kan snurra på? Visst... Vad... Jaha, det är en björn. Hej. Hej, björn. Lugna ner dig nu. Tack. Slafsy, slafsy, please. Slafsy. Så, okej, okay, jag fick. Och nu där kunde jag inte snöra på. Men hur ska jag... Alltså, jag blir jätteirriterad. Jag menar, jag tycker ju att... Jag ska kunna ta den här liksom genom bara att stå så här. Hopp. Kan man liksom skjuta bort den där på... Ja, det kunde man. Okej. Okay. Så kan man tydligen göra. Ja, ja! Nej, men det är okej. Okay. Råkar jag köra över ett djur här på vägen? Ja, en pippifågel. Hej, hej! Miss, okej. Okay. Ja, nu flyger vi till vårt mission. Okej. Vad skulle vi göra för övrigt? Kan jag få se questen på något sätt? Welcome to Kirat Skills. Det var länge sedan jag kunde låsa upp något. Det stör mig också lite. Även om jag har roligt med spelet så finns det saker som stör mig. Och då är en av sakerna att skillträdet går inte att låsa upp helt. Gud vad det flimrar till där. Det har jag inte gjort tidigare. Men ja. Ute i den friska naturen och så vidare. Tror vi droppar här. Lite lugnt och tyst. Frågan om jag skulle bara sulta den där eller vad jag skulle göra. Att sulta väldigt bra svengelska. Tror vi... Där står en bil så att göra något sånt här. Tyst! Tyst! Självklart är det Whitbit som ringer och stör! Som vanligt. Där har vi en vovve. Lite lådor. Vovven där. Nisse där. Kan vi få den nissen? Tackar, tackar. Kan vara någon nisse under mig säkert. Där hade vi nissar. Där har vi larmet. Ja, vi börjar med larmet. Tog jag med mig sniperbussen? Nej, för jag har hagelgevär. Okej, det här blir intressant. Där är du. Okej, hur långt kan det där vara? Kan det vara runt 80 meter? Ja, ungefär. Ska man träffa det där då? Aset också. Så där ja. Ursäkta, woven. Lite högt. Rätt i stolpen. Men, tur att jag har mycket pilar i alla fall. Där var woven då. Nu står du ensam. Nu
Jag blir irriterad. Nej, det tycker jag verkligen inte. Kan jag få träffa han? Nu står jag jättedumt. Aj, aj, nu börjar de bli upprörda. Those drug fields are Kirat's future. We need them and I need your help to secure them. Clear out the army and make sure nothing. Kan jag få träffa den där nissen eller? Okej, nu ballar upp. Så kan man göra tydligen. Yeah baby. Aj, aj, aj. Men tjoff. Kommer James Bond där. Dun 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 dun. Ursäkta, där hade vi mer larm Nisse. Mer nu eller? En vovve som verkar ogilla mig. Sen har vi Nisse där. Klick. Ho. Har vi några nissar kvar? Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Okej, du vann. Där, okej. Ska vi se, vart går du då? Inte alls. Gud vad det blinkar där. Tackar, okej. Tack. Det där var ju dumt. Går han dit då? Burn. Det där ser inte så bra ut. Det var inte så bra. Oj, gungt hårt. Aj, brinna mer. Knarkfabrik, deluxe. Hopp. Jaha, just där är det. Den jävla hund där borta. Oj, vad bra den siktar när man inte siktar så att säga. Det där älskar jag, wingsuiten alltså. Ja men, knappträ! Men alltså Whippy, du fattar ju dåligt. Amira. Om jag inte svarar, det betyder att jag gör någonting, ni dumma hår. Blev det klart nu eller? Okej. Ja, ge mig gärna Mårtan, det är den älskar jag. Oj, vad jag älskar Mårtars överhuvudtaget. Kan vi... Hej. Så kan vi... Jaha, jag ska ditåt, och... Okej. Okay. Get ready! Get ready! Get ready, get ready. Ge mig mortar, shalalalala. Dun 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 dun. Cirka 50 meter, okej. Okay. Där är ni, hej hej. The army's burning the
sprinklers. Vilka sprinklers? Jaha, jag ska göra saker. Vad tråkigt. Okej, jag kanske råkar döda en friendly där. Do not kill your allies. Okej. Ha! Släck elden! Hej, hej! Taste that. Ah, ge mig dropp. Ha! Ja. Ja, jobba på det! Jaha. Den här är ju... Okej. Okay. Alltså, han är ju så jävla sopa och whippet, alltså. Varför har vi dig då? Okej. Okay. Så var det en nisse här inne också. Ah! Ja, men här. Hoppa upp då! Gud, vad det brinner då. Kan ni, ursäkta, kan ni flytta de där tunnorna så att inte det råkar brinna upp här? East, där är norr, east, där, okej. Okay. Smaka på den. Ha! Aj, jag brinner då. Sprid inte elden när du snäll, alltså det är där vi skyddar. Ställ dig där du. Det brinner! Kan jag få... Hur släcker jag den här då? Ja men du... Fire! Han mår inte så bra! Failed, okej. Okay. Ja, det är sånt som händer. Men, Far Cry 4 är alltså det spelet jag gillar mest i år. Som jag har kommit i år. Tack så mycket för att ni har tittat, så ses vi i nästa avsnitt. Hej!